Det vill säga att man börjar våga problematisera kvinnlighet. Men det kanske är så att vi människor mår bra av att ha till exempel traditionella könsroller. Man brukar ju tänka att det har varit en traditionellt manlig roll att hålla gränsen. Hej alla dissidenter och vanligt folk. Jag heter Per Ström och är oberoende dissident. Välkommen till min kanal Nu fan räcker det! Idag har kanalen en väldigt spännande gäst. Rickard Sörman. Han är docent i romanska språk och jobbar tidigare som lektor i franska. Men han hoppar av universitetskarriären och jobbar nu som politisk redaktör på TV-kanalen Riks. Vi ska prata om manlighet, eller kanske snarare bristen på manlighet. Rickard, vi har ju fått ett samhälle där det sätts för lite gränser och det har resulterat i att Sverige går mot en allt större kris. Du har sagt att det här delvis har att göra med bristande manligt tänkande och att kvinnligt tänkande har tagit över. Ja, jag har väl åtminstone sagt att man borde börja fundera på om det inte har med det att göra, för det här är ju svåra frågor. Och jag vet också att jag har sagt länge att om det finns någon fråga i Sverige idag som är mer kontroversiell och svårare att ta i än invandringsfrågan, så är det frågan om den eventuella påverkan på samhället som kvinnornas nya framträdande roll, för det är ju historiskt unikt att kvinnor har en så framträdande roll i ett samhälle, hur det har påverkat samhället och att eventuellt också kan finnas negativa aspekter av det. Vi har inga problem med att tala om de negativa aspekterna av en så att säga stark manlig påverkan på samhället, och de har ju varit uppenbara. Första världskriget brukar tas som ett exempel på manlig galenskap. Men nu har vi ett nytt samhälle, ett samhälle där kvinnor finns inom politiken, de dominerar vissa områden, journalistiken skulle jag vilja säga mer och mer, juridiken, skolan, universiteten, och det kanske också har ibland en viss negativ påverkan. Och då är ju frågan det här med gränserna. Man brukar ju tänka att det har varit en traditionellt manlig roll att hålla gränsen mot det yttre, mot det farliga, kanske också mot olika former av gränslöshet. Det är i alla fall en rimlig tanke, och att den funktionen i samhället verkar ju till viss del ha slagits ut i det moderna Sverige. För om det finns någonting som karaktäriserar det moderna Sverige, det moderna västerlandet i allmänhet, men framförallt Sverige, så är det ju olika former av gränslöshet. Har männen gett upp, lämnat walkover? Ja, man brukar ju säga det, att män check out säger man ju på engelska, att de lämnar universiteten, att de lämnar högre utbildning och så vidare. Alltså det där är en komplex fråga. Män och manlighet finns ju i samhället, men ja, alltså det blir väl, i och med att kvinnor kommer in då, låt oss säga att hälften av alla advokater nu är kvinnor, ja då är många män som inte är advokater. Och det kan man kan ju också tänka, Jordan Peterson brukar ju säga att män vill inte konkurrera med kvinnor. Det ligger inte i mäns natur att konkurrera med kvinnor. Och när man då plötsligt ska konkurrera med kvinnor om chefspositioner, om karriärvägar, så börjar en del män istället lämna olika former av yrkeskategorier. Jag vet inte om det stämmer, men han påstår att det är så. Och vad kan det eventuellt vara för fel med ett överdrivet kvinnligt tänkande? Ja, det är en intressant fråga. Det är ju det här med gränslösheten är ju en exempel. Alltså rent konkret att vi inte har hållit våra gränser, alltså nationsgränserna. Vi har släppt in otroligt mycket människor och nu får vi betala för det. Nu kommer ju räkningarna en efter en. Men vi ser ju också de här omåttliga ambitionerna. Att vi ska vara totalt jämlika, jämställda, klimatsmarta. Vi ska vara världsledande i klimatarbetet. Och alla företag ska ha liksom en egen liten handlingsplan som ska leda mot det där perfekta tillståndet. Alltså det verkar aldrig finnas någon vilja eller förmåga att se värdet av det här med lagom. Det var ju vårt svenska huvud liksom ideal förr i tiden. Lagom är bäst, för det är hållbart.
då orkar man, det klarar man av att hantera. Lagom med invandring, lagom med anpassning till eventuella behov från en ny klimatpolitik. Gå inte för långt, nej. Så långt det bara går. Världsledande, bäst, så fort som möjligt. Handlingsplan, det spelar ingen roll vad det kostar. Det är en slags gränslöshet som eventuellt faktiskt har kommit med ett kvinnligt tänkande. Jag kan inte bevisa det, men jag tycker att det vore intressant att börja diskutera det. Om du uppskattar det jag gör, så överväg gärna att stödja min kanal ekonomiskt. Då kan jag fortsätta med min opinionsbildning och du stödjer kampen mot den politiska dårskapen. Jag vill rikta ett jättetack till de snälla människor som stödjer min kanal. Du nämner skolan och ett problem där är ju bristande disciplin och det är ett enormt problem. Och numera kan ju en lärare få sparken bara han får ta lite för hårt i axeln på en unge som beter sig riktigt jävla illa. Är det här ett kvinnligt beteende som har påtvingats männen att de inte får tillämpa traditionell manlig hårdhet för att upprätta ordning i klassrummet? Ja, kan vi inte bara svara ja på den frågan? Så... Men visst, man vill ju alltid komplicera allting och jag tycker om att nyansera. Alltså, sanningen är ju aldrig enkel. Men visst, det kanske är så enkelt. Att det här liksom... jag menar, det är väl ändå så att historiskt sett så har ju kvinnor ansvarat för den inre sfären, barnen, familjen och så vidare. Och det är klart att det är bra om alla barn behandlas lika till exempel. Alla barn ska vara lika mycket värda och det ska finnas någon slags rättvisa där. Och man behöver kanske inte hantera de där yttre konflikterna som handlar om att vi är här och de är där. Vi vet inte vilka de är så vi måste hålla gränsen. Man kanske inte har det tänkandet riktigt. Och då så har det varit ett mer av ett kvinnligt tänkande. Alla ska behandlas väl, alla ska behandlas lika, vilket till och med då, och det är liksom bra. Det låter väl jättebra, jag är inte emot det. Självklart så ska vi ha ett jämlikt och jämställt samhälle i någon mening. Men vi måste ju också ha ett samhälle där det finns auktoritet. Där det finns skillnad mellan polis och kriminella, mellan lärare och elever, mellan föräldrar och barn. Men att ibland kan jag tycka att just den där diskussionen är lite väl enkelspårig. Det är inte så att skolan alltid var så mycket bättre förr. Alltså man kunde få stryk av lärarna och så vill inte jag ha det. Men att det, som sagt, det ska vara en balans. En balans mellan det manliga och det kvinnliga, om det nu är de två faktorerna som spelar roll här. Det ska inte vara för mycket manligt och det ska inte vara för mycket kvinnligt. I alla fall i skolan. Sen kan man tänka sig i armén, där kanske det manliga ska dominera, möjligtvis. Men just i skolan så tycker jag väl ändå att man kan ha något mer humanitär inställning. Vad säger du om begreppet toxisk maskulinitet? Ja, det ingår väl i att vara en toxisk... Eller i att praktisera en toxisk maskulinitet, att börja våga tala om en femininitet kanske. Det vill säga att man börjar våga problematisera kvinnlighet. Det där är ju, när man talar om toxisk manlighet, så är det ett exempel på hur den ideologiska vänstern har dominerat det politiska och det ideologiska samtalet i Sverige och i västvärlden. Framförallt i media. Inom akademin också när det gäller forskning. Det är ju helt det finns ju inga problem med att tala om toxisk manlighet i alla fall om vi förenklar. Men däremot så blir det ju problem om man börjar tala om toxisk kvinnlighet. Och jag gjorde ett program på Riks för ett år sedan, lite drygt, med en kollega där vi tillät oss att fundera över varför kvinnor röstar vänster medan män röstar höger, för så är det ju idag. Och det var ett av de program då som uppmärksammades av den politiska vänstern och som då blev ett tecken på att vi är oanständiga, fruktansvärda och omoraliska. Och det handlade ju om att vi tillät oss att diskutera de här ämnena. Toxisk manlighet, som jag sa, det är ett uttryck för vänsterns dominans över samtalet. Med det sagt, jag vill lägga till det, så visst finns det toxisk manlighet. Självklart, det finns manlighet som är destruktiv, som behöver kontrolleras. Det gjorde man för. Man hade initiationsriter, man satte männen i armén för att göra män av dem. Det ska inte vara några liksom oborstade och okultiverade dårar som använder sin styrka mot kvinnor och barn. Utan de ska uppfostras, de ska kontrollera sin styrka. Så det finns en toxisk manlighet, men det finns säkerligen också en toxisk kvinnlighet. Rickard, vad har du att säga om feminism?
Oj, feminism i allmänhet har jag väl ingenting emot. Det är klart att kvinnor har rätt att kämpa för sina rättigheter, precis som män har rätt att kämpa för sina rättigheter, eller homosexuella och så vidare. Det är ju när det går för långt och blir liksom kontraproduktivt. Och jag tänker väl dels på att feminismen har då en politisk gren som ju är tydligt, alltså vänsterextrem nästan kan man säga. Men det finns ju också högerkvinnor som kallar sig för feminister och som på något sätt står upp för kvinnors rättigheter. Sen har vi det här problemet med att det har blivit en akademisk rörelse, och där har ju feminismen på något sätt blivit en rörelse som är extremt idealistisk, på så vis att den tror att man kan upphäva alla skillnader mellan män och kvinnor. Alla skillnader är av ondo, alla strukturer är av ondo. Men det kanske är så att vi människor mår bra av att ha till exempel traditionella könsroller att falla tillbaka på. Det kanske är så att uppdelningen mellan män och kvinnor, även om den inte alltid är exakt, jag vet det, har fyllt en funktion. Varför finns det män och kvinnor? Varför finns det hanar och honor i djurriket? Det brukar ju, jag tror Freud skrev om det till och med. Han hittar väl säkert ett svar på det, han svarar på allt. Men att det är klart att det har fyllt en funktion, och att vi bara skulle kunna radera det där. Eller att det av nödvändighet skulle vara av ondo att det finns kvinnlighet, manlighet, kvinnor, män. Därför kan jag inte alls hålla med om. Precis som det naturligtvis kan vara av godo att det finns vi och dem. Det är klart att det ska få finnas vi och dem. Det är underbart. Vi håller ihop, vi känner varandra. De där vet vi inte vilka de är, men vi kan väl lära känna dem lite grann. Alltså den här moderna vänsterfeminismen, den har ju blivit verklighetsförnekande. Allting ska liksom bara vara totalt neutralt. Alla ska kunna välja sin identitet och sin sexualitet, och historia och kön ska inte spela någon roll. Det är någon slags idealistisk, utopistisk galenskap som naturligtvis kommer leda oss i fördärvet om det får fortsätta påverka samhället. Om jag säger att hårdhet är vår största bristvara, alltså på samhällsnivå, vad säger du då? Gå och titta på en fotbollsmatch, Stockholms derby mellan Djurgården och Hammarby, så kommer de se en hel del manlig hårdhet. Det finns fortfarande, om det är det vi strävar efter, manlig hårdhet. Men det måste ju liksom finnas på rätt ställen, och det måste ju användas produktivt. Alltså mot, framförallt mot kriminalitet, att sätta gränser. Kvinnor och barn i ett samhälle, de ska kunna lita på att samhällets män skyddar dem från faror, ondska. Sen kan man aldrig göra det helt och hållet, självklart. Framförallt mot externa faror, yttre faror. Män som kommer från andra länder, andra samhällen, andra kulturer, och som kommer hit och som hotar vår säkerhet, vår trygghet. Vi har svenska unga flickor, barn, jag orkar inte ens nämna deras namn, som har krossats under lastbilar i Sverige på grund av att män som inte ska vara här har varit här. Där måste det finnas en hårdhet. För annars så får människor betala. Och när vänsterfeminister tror liksom att vi ska kunna bygga ett samhälle som bara bygger på förståelse och mjukhet, då så kommer det bara skapa problem. Det kommer bara öppna upp för den här andra människors hårdhet. Så att naturligtvis så behövs hårdhet. Det behövs mjukhet också. Starka, jag säger som Bamse, man stark måste man vara snäll. Det ska man inte glömma bort alltså. Men man ska vara snäll mot rätt personer och hård och elak mot rätt personer. Hårdheten måste kontrolleras och tuktas liksom, men den ska användas. Den finns där av en anledning. Styrka finns, känslor finns av en anledning. Ilska har en funktion. Jätteviktig funktion, att man har rätt att vara förbannad mot dem som gör en illa, till exempel. Rädsla har en funktion. Rädsla har räddat massor med människoliv. Rädsla för ormar, rädsla för höjder, rädsla för främlingar, rädsla för våldsverkare. Alla de där känslorna måste få finnas med i ett samhälle. Och då måste också hårdhet få finnas med. Som ett vapen, ett försvar mot yttre faror som hotar vårt samhälle och hotar våra svaga framförallt. Det är de som får betala. Rickard, du har sagt att det finns ett hat mot den västerländske mannen. Kan du utveckla det? Ja, ibland så tänker jag så här att när man ser hur den politiska vänstern kan vara så inkonsekvent i sina ställningstaganden. Det vill säga att den talar om en toxisk manlighet, den talar om patriarkala strukturer, den vill att vi ska få skända religioner, säger man, kristendomen då framförallt. Och sen så gäller någonting helt annat när det plötsligt handlar om invandrare,
om islam, om patriarkala strukturer som kommer från islam, då är det inte lika viktigt längre. Då så tycker jag att man kan fundera på hur är det där möjligt med de här liksom inkonsekvenserna. Och någonstans så tycker jag att man kan se att i det läger där den västerländske mannen finns, man kan prata om den vita mannen till och med, vit, kristen, västerländsk och så vidare. Och det behöver inte vara exakt, men ungefär så. Där ser vänstern alltid faran. Det är alltid de krafterna som ska bekämpas. Och sinnebilden av det är väl Donald Trump, men han är ju en speciell person på många sätt. Men det förklarar de här inkonsekvenserna. Alltså att västerländsk intolerans framställs som ofattbart farlig. Österländsk, muslimsk från Mellanöstern, den är väl farlig, men den är inte lika farlig, uppenbarligen. Rasism som kommer från västerlandet är jättefarlig. Men den rasism som naturligtvis finns i Mellanöstern och Afrika, den talar man aldrig om. Den är ju dessutom betydligt större. Ja, det är den säkerligen. Det skulle inte förvåna mig. Och det finns ju till och med vänsterteoretiker som påstår att rasifierade människor kan inte vara rasister. Så att då har man ju verkligen liksom drivit ett in absurdum. Det går ju liksom inte riktigt att ta på allvar riktigt, men de menar det på allvar. Ja, hål i huvudet skulle jag säga. Ja, de kan säkert svara för sig. Och de menar väl på då att de hänvisar väl på något sätt till någon slags västerländsk överhöghet då, som gör att de som är dominerade kan inte vara rasister. Men att det där är ju bara struntprat naturligtvis. Och det bevisar ju bara det jag säger. Att man använder, och jag pratar ju om akademin och jag har ju själv förut, och jag har ju själv jobbat i universiteten. Många fina, utvecklade, sofistikerade teorier, de används ju för att, skulle jag säga, inte medvetet, det tror jag inte på, men omedvetet, för att bekämpa det som man uppfattar som den stora onda, den stora faran, den västerländska mannen, den västerländska kulturen. Det är ju det som är den gemensamma faktorn hela tiden. Vad säger du om jag säger att västerlandet krisar för att de har tappat sin kompass, sin inre kompass, och att det hänger ihop med att västerlandet har tappat självkänslan? Ja, det låter väl som ett rimligt påstående. Det är klart att västerlandet har tappat någon slags självkänsla. Man längtar ju efter en renässansen 2.0. Alltså renässansen under 1400-1500-talet, då återuppstod västerlandet. Man knöt an till antiken, man tänkte att romarna, grekerna, det är vi. Det är vi. Vi har en stor, enorm kultur. Och man liksom återskapade sin kultur. Och då fick vi de här fantastiska konstverken och hela den här moderna västerländska klassiska kulturen under 1600-1700-talen. Vi behöver en sånt igen. Och det, jag tycker ibland att man har känsla av att det kommer. Den kom då på 1400-talet delvis som en följd av tryckpressen. Den uppfanns ju någon gång där på mitten av 1400-talet. Nu har internet kommit. Och internet, där kan man idag ta del av hur människor med ursprung i västerlandet återigen söker sig till sina rötter för att skapa en ny självkänsla och stärka vår identitet. Vi får hoppas. Skriv gärna upp det på mitt nyhetsbrev. Det finns en länk i beskrivningen under den här videon. Och ifall du uppskattar det jag gör, så överväg gärna att stödja min kanal ekonomiskt. Då kan jag fortsätta med min opinionsbildning och du stödjer kampen mot den politiska dårskapen. Jag vill rikta ett jättetack till de snälla människor som stödjer min kanal. Ha det gott. Vi ses i rutan. Kampen går vidare. Nu fan räcker det.